Tjena, tjena! Jag heter Love och det här är bara ett bidrag till Laxens shoutout-tävling. Jag menar så gärna min subabbygge och hänt lite konstigt, men okej. Okay. Jag heter Love Hagmo. Jag är 11 år. Fyller 12 om bara några dagar nu. 00. Jag bor en liten bit utanför Kalmar. Och jag har gjort videos ett tag nu. Jag har 27 subscribers. Skulle bli glad om någon annan, men jag fick någon till. Nu den här shoutout tävlingen då. Och jag kollar gärna in min kanal. Så jag kanske ska berätta vad jag lägger upp först. Jag lägger upp Minecraft. Jag gör lite vlogs ibland. Och lite andra random videos typ. Så kolla gärna in min kanal och kanske prenumerera. Jag skulle bli tacksam om man gjorde det. Så ja, vi ses i nästa video om ni prenumererar. Det är lite mycket prenumerera, men ja, hej då.